Tommy telefonerar hos vårat nemorgongäng. Beppo ska ringa till huvudstaden och kränga en bra grej som man kan bo. Tjena Jätta, är du med? Vem står på tur när han lyfter sin lura? Det är Tommy. Expressen, Tjena Expressen, det här var Beppo som ringer hela vägen från Göteborg till dig du. Hej du. Tjena, hur är läget? Det är bra tack, hur är det själv? Jo, det är alldeles lysande, solen bryter in här nu. Och man ser vinga fyr emot ljus hur man än beter sig oavsett tid på dygnet i stort sett. Du, det är så här. Jag har en liten fråga nämligen. Jag tänkte, ni skriver ju en reportage och ser ut från landet och mode och sånt. Är ni inte främmande för va? Nej. Så här är det nämligen. Min vän Laszlos familj, gammal fiskarsläkt så. Mormor Boston där, gammelmossan. Hon har stickat i alla jävla år förstod du på en grej. Så vi tänkte så här, det skulle väl folk kunna vara rätt intresserade av. Och det är du med nu? Det har visst. Ålkappan kallar vi den. Okay. Det är alltså som en stor jävla fiskarpolo egentligen som du stickar hela vägen ner till anklarna. Sen kör du fast ett oljebälte mitt på kroppen och så håller du både tjejer och killar. Funkar skitbra! Det låter varmt och gott i alla fall. Ålkappan funkar året runt där och den andas också. Mormor Boston är väldigt speciell så vi tänkte på det på en logotyp också på kläderna så. Hon är motljus på en gungstol med en pipa i käften och så älvsborgsbro, men det kan vi ta sen. Och kanske vingen fyr i bakgrunden. Där har du det. Men du, nu funderar du på oss här. Åh, ska vi skicka fotografer och journalister till Göteborg? Jag och Laszlo har nämligen, hör och häpna, redan gjort reportaget. Så här finns lite goda bilder och lite text. Och är det något extra ni behöver kan ni ju bara ringa i sådana fall. Ja. Så här finns allt material. Hon må bara saken är att vi skriver alltid allting själva. Men det är bara att det finns bilder. Ja, men underlag men... vetlar du som man jobbar ja, för. Ja, jag förstår. Men vet du vad? Jag faxar underlaget. Rätt till redaktionen, så är det frågor, så finns det nummer ni kan ringa mig och Laszlo. Mormor Boston vill gärna inte svara själva okay, så att ni kan ta i hennes ställe. Men gör det, har du vårt faxnummer? Det letar jag upp, jag har koll på allting. Du får fråga, är det inte så att fröken är singel eller? Nej, det är det inte. Nej, det är skit också, så kan det vara. Men du, jag skickar ålkappan i alla fall. Ja, men gör det, det ska bli spännande att se. Ha det gott, Expressen. Ja, detsamma. Hej då. Hej. Hej. Ja, det är Tommy. Telefoni. Tommy telefonerar bara hos Nya Morgongänget på Mix Megapol Göteborg.